Vart är min plats så att säga? Jag måste ju veta vart min plats är. I'm gonna do a lot of renskav. Renskav. Triangel, det är röd. Och det här ska jag berätta lite mer om. Det här är alltså det kladdfria tangentbordet som jag och Microsoft har tagit fram. Helvete, jag har glömt stekspade. Stefan, har du stekspade? Stefan, är det okej att jag tar pingisracken som stekspade? Ja, då blev han sur. I med renskaven. Så här, jag letar efter, det här får du få. Jag letar egentligen efter en stekspade, men nu hittar jag bara en cederomskiva, så det får duga. Då säger jag så här, välkommen till min monter, jag heter Peter Nilsson. Här kommer vi att bjuda på lite renskav och jag ska då marknadsföra det kladdfria tangentbordet. Det är alltså Wettex-laminerade kretskort här inne, framtaget av barnarbetare i Lycksele. Fint ska det vara. De här tangenterna, de är alltså liksom kardborre strukturerade på det sättet att du halkar inte med, oavsett kladd på fingrarna så kommer du aldrig halka runt, va? Och det är faktiskt framtaget av raketforskarna på Samhall i Robertsfors. Säg då att jag sitter här då, om du kom till min monter, då sitter jag här. Jag tar lite renskav. Hjälp mig med den där helvete! Vi tar lite längre. Bra! Och så kommer en virtuell knuff från molnet. Så. Permanent. Men då har vi ett kladdfritt tangentbord. Så det här ska ju inte göra någon skada då. Nu tror jag strömmen gick här. Har du en ny dator, Marcus? Får jag låna din? Nej. Ja, kvällen är ung. Kvällen är ung.